Klockan är 19.55, vi närmar oss ett historiskt Fed-besked och vi på EFN är förstås taggade till 1000. Vi ska ta emot det här beskedet och sen ska vi smälta det fram till att en likaledes historisk presskonferens tar sin början om dryga halvtimmen. Och vi är många. Med oss har vi 3 av 4 ska jag säga, av Finans-Sveriges skarpaste hjärnor. Jan Häggström, förstås mångårig chefsekonom idag, nestor och krönikör här på EFN. Christian Granqvist, välkänd gäst i studion, numera på AP7. Vad är det för titel egentligen? Ja, portföljförvaltare. Men du är här på gamla meriter skulle jag säga. Allmän bred makrospanare. Och Marcus Svedberg förstås, vår favoritchefsekonom på Folksam. Taggade? Ja, absolut. Är det här en historisk, liksom en av de viktigaste Fed-beskeden i modern tid? Nej, jag tror faktiskt inte det. Men det kanske blir intressant ändå. Det kan bli, om de överraskar. Det var mer dramatiskt hösten 28. 2008 var mer dramatiskt. Stämningen är på topp här i studion. Vi ska gå till New York City där vår medarbetare Margareta Levander är med oss på länk. Margareta, samma fråga till dig. Är det här ett historiskt och extremt spännande besked? Jag vet inte om mina referenser går lika långt tillbaka som herrarna i studion där, men ja, spänningen är väldigt hög här. Jag skulle säga att den har stigit under morgonen bland de jag har pratat med. Du står framför Nasdaq-börsen vid Times Square i New York. Hur viktigt är det här för marknaden? Hur stor roll spelar utfallet för börs framöver? Väldigt viktigt ska jag säga. Alla räknar in en sänkning. Ingen verkar oroa sig för att det inte ska bli någon. 25 punkter fortsätter vi så vanligt. Däremot skulle det bli mer än punkter. Då är det ganska många som är oroade. Som är beroende eller som analytiker och investerare på Wall Street som jag har pratat med den här morgonen. Det skulle kunna utlösa en kort panik. Ja, Margareta, vi återkommer till dig efter beskedet så får vi se vad dina kontakter på Wall Street säger. Jag tycker det är en intressant reflektion. Väldigt liten sannolikhet för en 50-punkters sänkning. Jag vet en som efterlyser den. Han bor i Vita huset. Om Donald Trump får som han vill, hur tror du marknaden tar emot det? Jag tror de tar emot det ganska bra. Jag tror att en brantning av yieldkurvan skulle inte vara helt fel, men också att vi kan få en förskjutning lite neråt på hela yieldkurvan. Men det är klart att om de uttrycker sig, alltså devils in the details såklart, uttrycker de sig oroat om läget, då är det klart, då blir man ju oroad. Samma fråga. 50-punkters överraskande stora sänkning kan ju signalera något, att de vet något som inte vi vet. Absolut, det skulle vara en krissignal skulle jag säga. Marknaden är inte alls inställd på att vi står på randen till någon recession eller så. Och en 50-punkter skulle signalera att Fed kanske tror det. Nej, och jag tror att det kommer handla lite mycket om arbetsmarknaden också, vad han säger. Oavsett om det är 25 eller 50, men hur han motiverar styrkan i arbetsmarknaden. För det är det som motiverar sänkningen i första hand. Inflationen är ju fortfarande lite hög. Så motiveringen kring arbetsmarknaden tror jag är nyckel att titta på i statement. Och allt det här ska vi förstås prata mer om den kommande halvtimmen. Vi har snackat Fed även i Börslunch tidigare idag. Så här lät det när Seyram Naib Fransson resonerade kring beskedet. Powell har ju varit väldigt tydlig med att han fokuserar framförallt på tillväxten nu snarare än inflationen. Även när vi har sett pyttelite effekter på inflationen från tullarna så känner de sig ändå ganska trygga med att det kommer vara övergående. Så att vi ser en svag arbetsmarknad och förväntningarna på dämpad tillväxt i USA. Och jag håller med om att vi kanske inte riktigt har sett effekten av tullarna än, men 25 punkter är väl spikat idag tror jag. 25 punkter är spikat. 2 intressanta reflektioner då. Fed tittar mer på arbetsmarknad och konjunkturkänsla än inflation. Just nu är inflationen, den ser man igenom för tullare tillfälliga när det gäller inflationsavtrycket. Reflektion? Ja, Powell sa ju att han tror att den är tillfällig, temporary. Hade han sagt transitory, då hade det nog varit ett problem. Men nu bytte han och synonym, så då är det lugnt. Ja. Finanshumor på hög nivå. Det är därför vi är här. Ja. Timme för de allra mest. Ska jag också säga att det där är ju bara tull som man säger med norska. Det vill säga att det är bara strunt. Eller? Ja. Alltså det är ju tillväxten som är intressant men också att kostnaden för statsskulden måste ner. Att tull betyder strunt på norska är ju ändå tankeväckande.
Valfri reflektion här? Ja, nej, men, Språket, eller? nej, jag håller på svenska. Inflationen har ju spelats ner som faktor just här nu. Dels har ju inflationen inte rusat iväg som många trodde när tullarna infördes. Sen är inte jag övertygad om att tullspöket är över. Jag tror att det kan komma en inflationsimpuls senare under hösten när så att säga, vi kommer ifatt. Nu har vi impulser att prata om i form av ett besked som väntat, så sänks räntan med 25 punkter till spannet 4,0 till 4,25. En guvernör, och det är Miran, och han är ny och vi ska prata mer om honom snart, avviker och reserverar sig. Han ville sänka räntan med 50 punkter istället. Fed säger att riskerna för arbetsmarknaden har stigit. Medianprojektionen verkar visa 50 punkters ytterligare sänkningar i år. Mycket att ta in, kort reflektion. Ganska mycket som väntat. Alltså rätt så försiktig utpekning av vad som ska hända kommande i höst. Ännu försiktigare för nästa år skulle jag säga. Betydligt högre ränta om ett drygt år än vad marknaden är inställd på. Christian, tankar? Ja, det finns inte så mycket att kommentera så att säga. Men det är ju intressant att vi har en person som vill sänka mer, men annars som väntat, får man väl säga. Ja, jag hade nästan trott att det skulle varit kanske någon till som hade lockats över till 50-punkterskampen. Att Miran gör det var ju kanske inte så oväntat. Han är helt ny. Det är hans andra dag på jobbet idag. Och han kommer ju från i princip från administrationen och varit väldigt tydlig att det borde sänkas mer. Så det i sig var inte förvånande. Men jag trodde kanske att det hade varit någon mer som hade röstat för det. Och också kanske att någon hade valt att stanna på oförändrat. Så en mer enig direktionen än vad man hade kunnat tro. Att arbetsmarknaden är mjukare är kanske ingen jätteöverraskning heller. Vi pratade om det innan beskedet kom. Absolut inte. Redan på mötet i juni då, som var senast man presenterade prognoser, så gissade man på att det skulle ligga på 4,5% i slutet på det här året. Sen dess har vi fått en hel del data som i alla fall har skrämt upp marknaden, och jag tror också bidrog till att man sänkte nu. Men fortfarande är prognosen i slutet av året 4,5%. Alltså man har inte ändrat sin prognos på arbetslösheten. Och det beror på att man också har dragit upp tillväxtprognosen för hösten här jämfört med vad man trodde i juni. Så att det är en ganska intressant kombination. Vi pratar om en oro, men jag skulle nog snarare se det som att man vill ta ut en försäkring. Att man betalar gärna en försäkringspremie för att man inte ska råka hamna lite för nära kanten till recessionen. Jag tycker inte att prognoserna speglar någon större oro. Intressant försäkringspremieresonemang tycker jag. Mm. Finns det någon kommentar om QT eller så att säga, storleken på balansräkningen? Låt oss komma dit snart medan vi gräver vidare. Jag vill stanna lite grann vid Jans resonemang från tidigare. Vi hade alltså 50 punkters ytterligare sänkningar i år. En sänkning 26 och en 27, mindre än vad marknaden räknar med. Dina tankar kring det? Ja, nej, men att de förflyttar sig i år, nu är de i princip i linje med marknaden, vilket också som förväntat. Att de ligger fortfarande lite mer försiktiga än marknaden. En sänkning nästa år. Marknaden prisar in nästan 3 sänkningar nästa år. Och dessutom ganska tidigt nästa år, det första halvåret nästa år. Och sen så säger Fed då ytterligare en 2027. Men den kan vi nästan, det är så långt bort så det spelar inte så stor roll. Så man förflyttar sig närmare i år, men man har fortfarande ett glapp då nästa år, vilket inte är så konstigt. Då har de lite mer manöverutrymme. De har gott om tid på kommande Fed-möten att justera det där för nästa år om utvecklingen då går åt det hållet. Ja, de målar upp en närmaste perfekt landning skulle jag säga. Det är lite svagare för helårssiffran i år, men starkare på andra halvåret än vad de trodde för några månader sedan. Och att vi ligger ungefär på den normala tillväxten kommande 2 åren. Så att det är så nära en perfekt landning man kan komma. Och då kommer inflationen ner de här 10-delarna som krävs för att man ska vara nöjda. Mm. Tror vi på den här perfekta landningen? Så man ska komma ihåg att de har ju hjälp av dollarn som faller. Och det är ju en så att säga, en faktor som också gör att det blir lite lättare i hela situationen. Den kan ju, liksom, det är ju inte otänkbart att den kan fortsätta falla också. Och det kommer ju också hjälpa till. Och då har vi ju en relativt
så att säga godartad utveckling, helt klart, att där tillväxten mycket väl kan hållas uppe och där man kan sänka. Så att ja, det finns ju inget som direkt tyder på att vi håller på att liksom köra av spåret i alla fall. Men det är två saker här, tror jag, som är fortfarande osäkra. Det ena är arbetsmarknaden som helt tydligt har försvagats en hel del senaste månaderna. Och ännu mer så när vi tar in att man har reviderat siffrorna. Men en tydlig försvagning av arbetsmarknaden. Och så är det lite svårt att veta, ska den trenden ta slut helt plötsligt och stabilisera sig på här när den har börjat försvaga sig. Och det andra är med inflationen som ändå har tickat upp en hel del här senaste månaden, framförallt kärninflationen. Sen vet vi inte hur mycket är tulleffekt, hur mycket och vad är inte tulleffekt. Tjänstepriserna är fortfarande ganska höga. Ska den avta? För fortsätter båda de här trenderna, att arbetsmarknaden fortsätter försvagas, inflationen fortsätter att ticka upp. Ja, lite till funkar säkert, men det han målar upp, den perfekta landningen, då måste någon av de här två ge. Fast det är väl därför man ska sänka då 1,5% på ett år. Alltså det slår väl ändå lite grann. Jo, och det funkar om inte inflationen sticker iväg. Ja, precis. Men om inte den underliggande inflationen sticker iväg. Mm. Men om vi säger att Fed skissar här på att vi går mot en normalisering i ekonomin med den perfekta landningen då. Tillväxten är ungefär så hög som man kan ha utan att inflationen går upp eller arbetslösheten går upp. Och inflationen ligger på målet. Då måste man också fråga sig, har vi en normal ränta? Det är en diskussion som har hållit på ganska mycket och där Fed har faktiskt fått en ganska splittrad bild inom sig. Det finns de som tror att normalräntan är väldigt låg, till säg 2,5%. Men det finns också de som tror att normalräntan ligger ganska nära 4. Det vill säga nästan där vi befinner oss. Så vad Fed gav en vink om i sitt tal i Jackson Hole som öppnade dörren för räntesänkningar, det var ju att vi har fortfarande en bra bit kvar till normalt. Så att fortfarande betyder det att räntepolitiken är restriktiv. Så låt oss sänka med tanke på riskerna för att arbetslösheten kan gå upp. Och låt oss prata mer om var normal ränta ligger. Men jag vill gå tillbaka till New York och till Margareta Levander. Margareta, några intryck att dela till oss här i studion? Ja, det får jag komma lite kommentarer här. Jag skulle säga, det var ju som väntat en lättnadssuck. Också snabbt här dragit igång en diskussion om, precis som jag hörde ni pratar om i studion, på vilken nivå den långsiktiga räntan kan tänkas ligga. Och man pratar nu om att någonstans omkring 3% och det kan vara en ränta som vi kommer att se ganska lång tid framöver här i våren. Men Fortsätt. Jag vill också säga, jag tänkte också utveckla det jag sa tidigare, att det innan fanns en oro för att man skulle dra till och sänka med 50 punkter. Kanske inte minst på grund av de politiska påtryckningarna. Det man då nämnde när jag pratade med analytiker och investerare, det var faktiskt flera stycken som sa samma sak, är att marknaderna här i USA, börserna i USA, det var levt väldigt gott på att det finns mycket kapital just på grund av räntan. Om man var rädd för att då skulle det plötsligt sänkas med 50 punkter, ja, men då skulle man börja se över sina portföljer och sin risk. Och det skulle kunna ha utlöst ett fall. Men så blev det alltid inte blivit. Så en lättad suck skulle jag säga. En lättans suck, reflektion över det, kanske inte så konstigt. Nej, och jag tycker faktiskt att Fed under Powell har varit ganska bra på att guida marknaden. Nu gjorde han ju det, gjorde ett stort nummer i Jackson Hole, men och det är bra. Det är sånt, då fungerar finansiella marknader och signaleffekter och så vidare. Och då får vi inte de här riktigt stora slagen eller stora förväntningar. Och nu så blir det något av ett icke-event. Marknaden prisat in det här. Och det tycker jag är en centralbank som fungerar. Jag noterar formuleringen Feds statement inleds i mina ögon lite mer pessimistiskt. Man lyfter fram det här med att arbetsmarknaden har bromsat in, att arbetslösheten har stigit. Man pratar också om inflation has moved up and remains somewhat elevated. Tidigare så har man pratat om att det fanns en del tillfälliga exportfaktorer som gjorde makrobilden svårare att läsa. Nu läser man ändå ett lite mer
pessimistiskt omvärldsscenario. Men det finns utrymme att sänka. Jan, du får reflektera över det. Definitivt. Alltså vid förra mötet så tryckte man ju på att arbetsmarknaden fortfarande var stark. Det kan man inte säga längre. Så att, idag så har det skett en stor förändring. Och det speglas ju här i deras statement förstås. Men det speglas också i deras bedömning av riskbilden. Alltså det är fortfarande relativt balanserat, men risken för att inflationen överraskar på uppsidan, och de har ju redan bakat in naturligtvis att inflationen går upp här på grund av tullarna. Men risken att det skulle bli någon ytterligare chock på uppsidan bedöms ändå vara mindre än risken för att arbetsmarknaden försvagas för mycket. Och kom ihåg då att de prognostiserar en försvagning av arbetsmarknaden fortfarande. Alltså stigande arbetslöshet hela hösten här. Alltså jag vet inte vad en hög inflation är i det här sammanhanget, men om du tittar på historiken hur börsen har värderats vid olika inflationsnivåer, så är det här så the sweet spot att ligga någonstans mellan 2-4%. Jag tror inte alls att marknaden än så länge är särskilt oroad över att inflationen ligger på elevated nivåer, för att det här är den bästa nivån. Alltså det skulle vara mycket mer oroande om inflationen var 0 eller 1%. Då skulle man bli rädd för deflation, och då skulle vi ha en helt annan diskussion här idag. Så att jag tror ju ändå att oavsett vad man tror om framtidens centralbank, huruvida den är oberoende eller inte, så tror jag ju ändå att det kommer att finnas en diskussion om att vi är på väg potentiellt mot någon typ av financial repression, det vill säga att man artificiellt försöker hålla nere långräntor och inte vara så oroad över inflationen, och därmed att man får en nominell tillväxt i den amerikanska ekonomin som kan ligga någonstans upp mot kanske 5, kanske till och med 6%, och därmed så att säga tillväxtinflatera bort statsskulden partiellt. Och det här har vi ju gjort historiskt, så efter andra världskriget, och när statsskulden har varit på de här nivåerna som vi börjar närma oss nu. Ja. Intressant. Man run it hot, så att säga, låter ekonomin gå varm, och man påverkar också kurvans lutning. Vill ni reflektera över detta resonemang? Ja, det var redan Yellen som lanserade det en gång i tiden när hon var Fed-chef, Run the economy hot. Och det var för att hon inte visste riktigt hur het kan det bli innan vi får ett inflationsproblem. Det visade sig kunna bli så het som hon kunde åstadkomma. Vi fick ingen inflation förrän pandemin slog till. Men nu är det ett annat läge, skulle jag vilja hävda. Att det här verkar vara ett mycket mer svårbekämpat problem. Och det har inte att göra med tullarna egentligen. För det här såg vi redan förra året, att inflationen gav inte riktigt med sig. Och så är det fortfarande då. Tjänsteinflationen till exempel ligger betydligt högre än vad den borde vara. Och den är opåverkad av tullarna. Så att vi har ett problem här redan, att run it hot. Sen kan jag förstå att aktiemarknaden kan vara lika nöjd med 4% som 2% inflation. Men det tror jag inte Fed kan vara i något längre tag. Alltså vi har redan legat över inflationsmålet 4,5 år. Och skulle vi fortsätta att ligga över här då, säg cirkla runt 3% istället för nära 2%, då har de ett trovärdighetsproblem. Och då kommer också inflationsförväntningarna gå upp. Och då får vi inte de här långräntorna som börsen vill ha. Jag håller med, Janne, men sen tror jag att det finns... de har ett mål på 2%, men jag tror man kan acceptera 3%, åtminstone under en period. 4% kan man inte acceptera. Eller om man då inte ändrar målet. Och det ska vi inte utesluta i USA idag, att man ändrar väldigt massa saker som har med centralbanken att göra. Det känns ju som att man har ändrat målet utan att säga att man har ändrat målet. Det är min privata tolkning. Ja, det är ju definitivt att man ligger över 2 utan att... Ja. Alltså, det har funnits en diskussion om att ändra målet, en akademisk diskussion kan man säga, men det har också tagits upp på högre ort kan man säga inom Fed. Argumentet skulle vara att om man har räntor som ligger väldigt nära 0, därför att jämviktsräntan är väldigt låg, då kan det vara svårt att hålla inflationen tillräckligt högt i lågkonjunkturer. Då är det bättre att man startar på en högre inflationsnivå så att det finns ett utrymme att sänka räntan. Men det här berörde Powell lite grann i sitt Jackson Hole. Han har fått flera frågor i senaste presskonferensen. Ska ni inte ändra inflationsmålet till 3% när vi redan är där? Då säger han att det fanns ett starkare argument till det förut. Nu ser det ut som att jämviktsräntan har gått upp. Och då är det här argumentet inte lika starkt längre. Så han tillbakavisar det
Inte bara för att han vill hålla fast då vid 2. Det är bra för honom att göra i det här läget naturligtvis. Utan också därför att det argumentet, akademiska, eller vad ska man säga, argumentet för att höja inflationsmålet, det är mycket svagare idag. Fast kan inte, jag menar, vi har ändå svalt en stor skattesänkning som ändå en tullhöjning utgör, så att säga. Det är ju frågan om vad den underliggande inflationen faktiskt är. Ja, det är lite svårt att säga innan vi har sett alla tulleffekter. Det sägs, bedömningen är att vi kanske har sett kanske en tredjedel av de totala tulleffekterna om man gör en kalkyl rakt av på vad det skulle innebära om man höjde priserna i linje med tullarna. Så att vi får se vad det blir när det blir färdigt då. Det är klart att den bild vi har idag är några tiondelar för hög, men den är inte 1 procentenhet för hög. Det blir mer inflation strax. Jag vill återvända kort till Margareta Levander i New York. Jag undrar hur dina kontakter på Wall Street, om de delar den här bilden av en lite mjukare konjunktur än vad vi upplevt tidigare i Fed-retoriken. Ja, det är mitt intryck. Jag skulle också säga att just nu, i och med att beskedet var ändå så pass väntade, så analyseras det och tänkt en hel del. Jag hade precis kontakt med chefanalytikern på en av de större firmorna här, och han sa att nu så kommer det hänga väldigt mycket på den här presskonferensen. Vilka eventuella signaler kommer att ges? Kommer det vara en rynkad panna, en lite nervös ryckning på munnen? Just nu så säger jag att det är svårt att göra djupare analys. Det var så väntat, men det finns något mer där bakom. Den bedömningen hoppas jag kunna göra ganska snart. Det där är en intressant reflektion. Presskonferensen börjar om en kvart. Klockan är 8:15 nu. Vi har tuffat på i 20 minuter. Vad kommer ni att titta efter när det börjar? Och vilka signaler är man särskilt på jakt efter? Ja, men väldigt mycket kring arbetsmarknaden. Han kommer säkert få 5 eller 6 olika frågor, varianter på samma fråga. Hur oroliga, vad är det de ser? Vad krävs för att de ska ändra prognosen ytterligare? Hur oroliga måste de bli? Så det är någonting som hur han kommer svara på den. Hur försiktig han är. Vet han någonting som inte vi vet? Vilken data tittar de mest på? Precis som vi har tidigare har vi liksom särskådat vad han säger omkring inflationen. Nu kommer vi få göra samma sak kring konjunkturen och framförallt kring arbetsmarknaden. Hur påverkar immigrationsflödena deras bild av vad är liksom den nya nivån på nya jobb som behöver skapas givet att utbudet av arbetskraft förändras. Så det tror jag kommer vara en nyckelfaktor som jag kommer titta på. Alltså, arbetsmarknaden för min del är ju en laggande indikator och relativt sett ointressant. Så att säga, det vi ser nu är ju liksom helt normalt i en situation där konjunkturen avmattas. Jag vill ju se mer framåtblickande tankar på indikationer på något sätt om vad man tror att en rimlig långränta ska vara framöver, och för att det sättet man ska komma ihåg att det har varit industriell lågkonjunktur i USA i flera år. Så att säga, i bästa fall har ju ISM hovrat runt 50, men oftast under. Så att vi har ju en väldigt svag industrikonjunktur. Vi har en husmarknad som är svag. Båda de här två är ju kraftigt ränteberoende. Och vilket gör att det enda sättet att få igång den amerikanska ekonomin härifrån, det är ju att få ner långräntorna. Så att någonting som pekar i den riktningen skulle jag vara intresserad av. Den frågan har blivit väldigt aktuellt här. Finansministern Scott Bessent, han publicerade en opinionsartikel i Wall Street Journal här förra veckan där han säger att Fed har egentligen 3 mål. Det ena är inflationen, det andra är sysselsättningen, det tredje är att ha låga långräntor. Då går han tillbaka till några gamla dokument från 30-talet ungefär. Och samma sak upprepade Stephen Moran som nu blev invald i sista sekunden, var med och röstade på det här mötet och reserverade sig och ville sänka med 50. Han vill också att det här ska vara ett av målen i Fed, att hålla långräntorna nere. Och det kan man säga är samma sak som att hålla börsen uppe? Naturligtvis, det skulle gynna börsen oerhört, men skulle kanske också bidra till en annan sak som de vill ha, nämligen mycket svagare dollar. Och svagare dollar har de fått. När jag tittat på marknadsreaktionerna som på det här väntade beskedet, så var ju en svagare dollar ett
ett utfall. Kanske välkommet får vi anta då. Jag tror att det är välkommet från administrationen. Det har de pratat om ganska länge. Och, om de skulle ju aldrig erkänna det såklart. Nej. Ja, Trump är väl öppen med att han vill svagare bara. Han wishy-washy. Men det här som Christian och Janne är inne på med långa, jag håller med om att det är kanske den viktigaste indikatorn att titta på om man har lite längre blick än bara kommande dagarna. Och i hela den diskussionen med Bessent och vad de vill göra, då blir det jätteviktigt vem som blir ny Fed-chef. Och här är det flera som har positionerat sig just i den debatten. Inte bara på om man är ränteduva eller räntehög, men också vad man tycker om. Och några av kandidaterna har ju varit ute och viftat med samma flagga som Bessent. Så det blir en väldigt intressant balansgång vilka som kommer vinna där. För det skulle vara också en ändring inom mandatet hur man styr Feds mandat. Men jag är förvånad att Chris Waller inte reserverade sig och krävde 50 punkter också. Om man nu är ute och flaggar för att man vill bli ny chef. Det var intressant. Jag skulle säga att det är ett styrketecken. Alltså det stärker hans trovärdighet i det här. Han ville sänka förra mötet, men nu kom sänkningen nu istället. Men uppenbarligen så, han har visat att han hade rätt och det räckte. Vad jag kan utläsa på Polymarket så har han inte, än så länge i alla fall, sett sina chanser att bli Fed-chef påverkas i någon väsentlig. Okay. Det här är en väldigt... favorit fortfarande. Ja, han är fortfarande favorit. Jag vet inte hur stort nummer man ska göra av det där, men det är ju intressant att det pågår ett spel om att positionera sig och bli Fed-chef, helt klart. Ja, och det hänger ihop med frågan om så att säga om financial repression, så att säga. Det kommer ju avgöra den frågan egentligen och i någon mån så att säga då trovärdigheten av Fed, men jag tror ju att Fed är mer politiserat än vad kanske gemene man tror och har varit. Så att säga, det här är ingen ny fråga. Nixon drev den här frågan kraftigt på 70-talet och så vidare och så vidare. Det finns flera exempel. Men det blir en viktig fråga. Det skulle vara en återgång till hur det såg ut under Nixon och lite tidigare också. Alltså att Fed-chefen var inte alls så särskilt oberoende. Men jag tror frågan kommer att komma upp på presskonferensen om det här tredje mandatet. Det skulle förvåna mig mycket om Powell inte viftade bort det och sa att det här är en sak för marknaden och det här handlar om trovärdighet och det handlar om statsfinanser. Jag vill titta på ett par bilder, svårbegripliga sådana. Det handlar om dotplotskartorna. Vi har både den förra och den nya, tror jag. Här har vi det förra räntebeskedet. Det här är svårt att ta in visuellt eftersom det är så vackert. Men det visar var Fed-ledamöterna tror att räntan ska ligga om en tid. Om vi byter till den dotplot vi har fått idag, det här mötet, så tror jag att vi kan ana Stephen Miran längst ner till vänster, ensam avvikande, annorlunda. Någon annan reflektion? Det här är en svår övning att snabbt tolka de här stjärntecknen som vi var inne på det och nu vet vi facit lite grann, men en större rörelse på i år än nästa år och ännu mindre längre ut på kurvan. Jag har inte sett om de ändrade slutpunkten på dotplot på den långsiktiga, men annars var den stora effekten är ju i år att det där hela kurvan flyttas neråt. Man ser fortfarande en enorm spridning, den här, som var längst till höger, alla de här punkterna. Och det är bedömningen av normalräntan som går då från 2,5 ända upp till nästan 4%. Jag har en annan bild som visar hur pass ovanligt det är med 2 guvernörer som reserverar sig, som var fallet förra gången. Nu har vi en ny person som reserverar sig på ett lite annat sätt. Det har inte hänt sedan på 90-talet att 2 av guvernörerna, kommer ihåg, till 7 guvernörer och 5 roterande lokala chefer. De tenderar att reservera sig oftare av en för mig okänd anledning. Men oenigheten i Fed är ju intressant i sig, inte så konstigt med tanke på den polarisering vi lever i. Men ingen bryr sig. I marknaden fortsätter vi se sänkta långräntor. Det är inte så att den här oberoende diskussionen på något sätt verkligen syns i marknadens prissättning, eller? Ursäkta. Ja, men det finns en sak som jag tycker marknaden har brytt sig om. Det är huruvida Cook nu fick de sitta kvar över det här mötet. Men där tyckte jag ändå att det blev någon form av marknadsreaktion. Då tyckte man att det började bli obehagligt när man går in.
Och egentligen oavsett om hennes bolåneansökningar, om det var korrekt eller inte. Men när man då så tydligt går in och försöker ta bort en ledamot. Och det handlar inte så mycket bara om henne, utan det handlar om att är det som är modus operandi framgent, att man helt kan hitta på en förevändning och flytta bort. Där tyckte jag att marknaden reagerade lite grann. Kortvarigt ändå väl? Ja. Reflektion på detta? Ja, det var en viktig punkt. För att man vill ju helst inte att det ska vara 4 av 7 ordinarie governors som går i Trumps ledband. För då kan han nämligen också styra över de här regionala Fed-cheferna som turas om att vara med och rösta. De här ytterligare 5 då, av de 12 FOMC, de utses lokalt i sin respektive, eller nomineras lokalt, men de som beslutar, det är direktionen, det vill säga de här 7. Så att har Trump de 4 av 7 så kan han också välja de övriga 5. Och det scenariot vill man inte hamna i. Då tappar Fed trovärdighet. Då kommer vi att se reaktioner på långräntor och på dollarn. Ja, han gjorde ju som med domstolen. Absolut. Bra. Det är ju inte avgjort än. Alltså, det ska upp till högsta domstolen i det här fallet med Lisa Cook. Ja, jag menar att han har bytt ut folk i domstolen. Jag tror också att det sker en normalisering av det här, att det blir en slags new normal, tyvärr. Och det är sorgligt och jag önskar att det inte var så, men marknaden kommer att förmodligen, så att säga, successivt anpassa sig. Ja, men det där tycker jag är, jag håller med att marknaden, men just det här när man gröper ur institutioners självständighet, om det är Fed, det kan vara andra. Jag har liknat, jag vet inte om jag har sagt det i studion här någon gång förut, men med Jenga-spel där man drar ut saker. Man kan dra ut ganska många klossar utan att det faller. Någon gång faller det. Och det är svårt att peta in dem tillbaka igen. Och här är det så. Liksom, jag tycker de spelar ett ganska farligt spel. Och det är inte bara med Fed, utan det är även med andra institutioner. Det sker ju en polarisering i hela amerikanska samhället. Det är ju inte bara i Fed eller i så att säga Washington, utan det här är ju någonting som pågår över hela USA. Och jag brukar fråga när jag är i USA, alla jag träffar, att vad tror du? Vad är liksom endgame på det här? Är det inbördeskrig eller vad är det? Och jag blir alltid förvånad hur många som säger ja, det är det nog. Och det är ju en väldigt liksom chockerande svar. Framförallt första gången man får den. Men det är ju, den här konflikten är ju levande i USA på ett helt annat sätt än vad den är kanske för oss. Kort reflektion på det låter som en... Nej, vi kan ändå konstatera att utlänningar fortsätter att parkera sina pengar i USA. Trots det här som har pågått hela våren, och att vi har kunnat blicka fram mot risker för att Trump sätter sin prägel även på Fed. Kom ihåg att Fed är kanske den renaste smutsiga skjortan i byken, som man brukar säga. Men då kommer man till, vem är det då som ska köpa de här, om det här fortsätter? Vem är det som ska köpa de här amerikanska långräntorna? Fed själv. Och då är vi tillbaka Jag vill prata om en annan risk. Jag vill prata om inflationsrisken vi diskuterade tidigare i den här svettiga maratonsändningen. Karen Ward gästade studion idag. Hon är Europaförvaltare på JP Morgan och det resonemanget lät så här. Markets are very happy with the fact that we have government spending money with no real ambition to reduce deficits across the world, and central banks increasingly also putting their foot on the accelerator. So we've got monetary and fiscal policy putting coal into the engine, and that's moving risk assets along. Now, what tells us that has to stop? And it's inflation. So that is the key risk for us working out at what point do we dial down the risk. It's not at the moment, because it's very clear the coal is going in the engine and the engine is moving fast, and you don't want to miss out on that. But inflation is going to be that key sign that tells us, okay, maybe this is going too far. Maybe that monetary and fiscal coal has to slow down. So that's the key watch item through year. Karen Ward på JP Morgan Asset Management säger att inflation är huvudrisken. Ni ska få 2 val till, gubbar. Sen är det snart slut tyvärr. Inflation, inbördeskrig eller hög skuldsättning som briserar. Vilken risk är den mest framträdande, tycker du? Den för finansiella marknader, den sistnämnda. Den sistnämnda, att skuldkrisen faktiskt blir ett verkligt problem för marknaden. Jan? Jag tror inte USA hamnar i en skuldkris, därför att då kommer man att se till att Fed och andra tvingas köpa papper helt enkelt. Man ordnar till det den vägen. Det har gjorts så många gånger på alla andra ställen. Så att, vi kan säga, bekymret för Fed är nog egentligen att inflationen kanske tar fart trots allt.
Ja, ett inbördeskrig eller en ytterligare polarisering av det amerikanska samhället och ekonomin, det måste väl ändå vara en väldigt stor risk så att säga. Däremot är ju sannolikheten för det förhoppningsvis låg jämfört med att de får en högre skuldsättning eller hög inflation. Men det är ju en enorm risk. En enorm risk, en enormt spännande tid att leva och verka i. Vi säger stort tack till Jan Häggström, Christian Granqvist, Marcus Svedberg, tillika Margareta Levander som har varit med oss på risk. Här kommer Jerome Powell. Vi lämnar över till presskonferensen. Tack för oss. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.